viktig är den här riksdagsdebatten egentligen? Inte ens riksdagsledamöterna själva åker följa hela debatten som var nästan 5 timmar, utan de smyger ut så här efter ett tag, säger Marcus Oscarsson. God morgon. God morgon. God morgon. Är det så? Jajamensan. Jag har själv varit på plats många gånger och sett när debatten börjar. Ja, då ser det ut så här. Det kan vara 300 ledamöter på plats. Men efter halva debatten, ja, då är det bara 30 kvar. Och då kan till och med jag lista ut, precis som du sa, att flera hundra har liksom trippat ut mitt under pågående debatt. De tror att ingen ser dem. Men betyder det att debatterna egentligen är meningslösa? Ja, på ytan så är det ju lätt att tro det. Och om man tittar på läktaren så stärks ju det intrycket. För där brukar man somna. Och vi har till och med ganska färska exempel på när ledamöterna själva tar sig en tupplur. Här Carina Hägg, Socialdemokraterna, mitt under brinnande debatt. Okej. Okay. Men faktum är att det är inte så tråkigt egentligen. Visst, tv-tittningen är också superlåg. Men det här är jätteviktigt, för dels så är ju de här debatterna i riksdagen, som inte är de här sexiga tv-debatterna som tv-kanalerna eller tidningarna styr. De är ju på ett sätt demokratins högborg, för här kan partierna själva lyfta fram de frågorna som kanske inte är så mediasexiga, men som de tycker är viktiga. Ja. Och dessutom så är det ju som de här supertråkiga släktkalasen som man lyckats smita undan ifrån. Det är ju då allting händer. Tant Beda 85 berättar om sin 40 år yngre älskare, kärleksmäst till Hawaii. Hela släkten sätter kaffe i vrångstrupen. Det är ju då det händer. Har du några sådana historier då? Ja, nu får ni hålla i er. Här kommer vi nu till mästarnas mästare på debatter, 1983 året. Och det handlar om Olof Palme. Efter dessa angrepp så försvinner herr Adelsson till utlandet för att hålla valtal. Efter att ha riktat den typen av angrepp mot Sveriges regering. Hälsa honom att Sveriges utrikespolitik, det är inga pajaskonster. Det är inte hehe och hepp hepp. Ja, det här är ju bättre än Olof Palme, Kläst och Dallas. Och nu så är det dags för, där var ju Palme. Och nu är det dags för en ännu större legendarisk händelse. Det är Carl Lidbom versus Anders Björk. Lyssna först istället för att avbryta. Jag säger att där resonerar jag så här. Att jag tycker inte att jag hade någon anledning att tala om sådana ting med Ingvar Carlsson vid den tidpunkten. Därför att jag hade inte tillräckligt konkret information i den saken. Men jag vet ju inte vad som har förekommit. Är det inte väldigt, väldigt märkligt, Carl Lidbom, att ibland så minns du inte här när det passar dig? Nej, det är faktiskt inte på det viset. Jo. Nej, den där frågan är bara trams. Du får inget svar därför att det är trans. Du har låtit din hustru läsa hemliga handlingar. Du får inget svar därför att du håller på med trans. Jag tycker icke det ankommer på Carl Lidbom att fälla sådana yttranden här. Du ska veta ut när du är här. Punkt. Nu går jag vidare med mina frågor. Klassiker. Och det här var till och med ett supertråkigt utskottssammanträde. Och då hände sådana här saker. Jaha. Och nu är det dags för det glada 90-talet. Känner ni igen dem? Jajamensan. Bert och Ian. Greven och Betjänten, the one and only Bert. Och då var det drag under galoscherna. Mm. Och de hade också väldigt många färgstarka ledamöter i sitt parti. Som inte bara med ord utan även med gester lyckades skapa väljarrubriker. Titta här på John Bouvin 94. Detta är icke-normalt. Det går inte. Detta går inte heller. Men detta är normalt. Så enkelt är det, va? Här åskådliggjorde han ju på ett spektakulärt sätt Ny demokratis syn på homosexuella. Och det blev enorma rubriker. Mm. Och i det här talmansprotokollet så står det så här att ledamot Bouvin gör obscena gester. Man visste inte hur man skulle liksom dokumentera detta. Nej. Om vi ska blicka framåt idag då, Marcus, vad kan man förvänta sig idag från de som är inblandade den här gången? Ja, Socialdemokraterna är ju pressade under väldigt svaga opinionssiffror. Så nu måste ju Stefan Löfven visa att han verkligen har initiativ i svensk politik. Mm. Moderatledaren Kinberg Batra har ju slagläge, kanske tar hon upp NATO-frågan. Sjöstedt trivs ofta i de här sammanhangen. Han kan ju kritisera regeringen men också ta åt sig av det som har gått bra. Åsa Romson, hon har gjort bort lite grann sistone. Så hon får inte klanta till det idag. Sen har vi ju Ebba Busch Thor och mammaledig. Så Jakob Forssmed kommer in istället. Och Åkesson kommer tillbaka. Precis, Jimmy Åkesson tillbaka. För sin första riktiga riksdagsdebatt sedan sjukskrivningen. Fridolin är inte där utan det är Romson istället. Och Jakob Forssmed hoppar in här istället för Ebba Busch Thor. Mm. Så att det är en riktigt spännande debatt fram emot idag. Kanske ett nytt sånt här historiskt ögonblick. Ja, man vet aldrig. Tack att du håller koll på oss, Marcus. Somna inte. Nej, jag lovar inte slumma till där.